kväll sänder XR-TV live ifrån Sagerska. Klockan 11.32 så fick vi en rapport från polisen att man istället för att spärra av platsen från aktivister som under 2 veckors tid har varit och stört statsministern nattetid, så har man istället spärrat in statsministern. Och det här har kommit då efter att man i riksdagen menar att klimatlagen ska tolkas hårdare och att Parisavtalet med självklarhet ska följas. Och man menar att det är viktigt att förstå lidelsen i lagen. Forskarrapporter säger nu att de barn som föds idag riskerar att i princip aldrig bli mor och farföräldrar om vi inte agerar i det klimatnödläge vi befinner oss i och utlyser klimatnödläge. Sagerska. Polisen är på plats. Ja. Kan du berätta lite mer om vad som har hänt här? Vi måste spärra av platsen för att det är ett gisslandrama som pågår inne i Sagerska palatset. Så att det är, nu är det Stefan Löfven, vår statsminister, som har beslagtagit, enligt anmälan då, beslagtagit alla olika politiska departement, helt enkelt. Vi har fått möjlighet att tala med en annan polis som har lite mer om grunderna till anmälan. Vilka brott enligt klimatlagen är det då som han bryter mot? Ja, det är regeringsformen, paragraf nummer 2, som säger att den allmänna ska främja en hållbar utveckling och leder till en god miljö för nuvarande och kommande generationer. Och sen har vi miljöbalken, paragraf 1. En hållbar utveckling som innebär att nuvarande och kommande generationer tillförsäkras en god och hälsosam miljö. Och så har vi då klimatlagen som säger att detta bryter tydligt mot klimatlagens paragraf nummer 2. För regeringen ska bedriva en klimatpolitiskt arbete som nummer 1 syftar till att förhindra farlig störning i klimatsystemet. Nummer 2 som bidrar till att skydda ekosystem samt nutida och framtida generationer mot skadliga effekter av klimatförändringarna. Och nummer 3 som är inriktad på att minska utsläppen av koldioxid och andra växthusgaser och att bevara och skapa funktioner i miljön som motverkar klimatförändringar och dess skadliga effekter. Och till sist nummer 4 som vilar på vetenskaplig grund och baseras på relevanta tekniska, sociala, ekonomiska och miljömässiga överväganden. Så lyder det. Så du menar att inget av det här görs idag? Eller du kanske inte vill uttala dig om? Nej, så här lyder lagen i alla fall. Jag tycker inte man har sett så mycket handling just från politiskt håll just nu. Det är det enda jag kan säga. Och sen så behöver vi hålla avstånd här för vi håller på att spärra av istället. Med oss idag så har vi också en representant från Animal Rebellion, Animalin. Välkommen. Tack så mycket. Ja. Du har ju spänt stått och bevakat det här kidnappningsdramat. Ni har ju ett stort intresse av att det sker mycket inom just jordbruksnäringen som är en av era kärnfrågor. Och ni menar ju att om man skulle göra förändringar inom det området så skulle man kunna minska koldioxidutsläppen med så mycket som 40%. Hur exakt skulle det här gå till? Ja, alltså vi kan ju minska växthusgasutsläppen med 40% genom att äta oss igenom krisen. Så att årets julklapp till
till alla nära och kära, dig själv och planeten, är ju att äta så växtbaserat som möjligt. Ja, det här är ju ganska intressant, för först så odlar vi foder utomlands, för det är billigt. Transporterar det till olika delar av världen, till våra produktionsdjur som äter upp det. Sen ska de här djuren transporteras till slakterierna, och det är ju ganska långa transporter idag på flera timmar, ibland till och med utomlands. Sen ska de här djuren då dödas, och då ska det gå fort, för så fort ett djur dödas så börjar ju kroppen att ruttna. Så allting ska på kyl eller frys, och den kedjan får inte brytas. Och så ska det transporteras iväg i lastbilar som håller det kallt, och sen också när det kommer ut i butiker och restauranger så måste det hanteras, och hem i hushållen. Och där har det ju inte så lång hållbarhet, så vi har ett matsvinn på 30-40%. Jämför vi då med till exempel bönor odlade i Sverige, eller ärta, eller raps, eller hampa, som kan hålla sig som torrvara i skafferiet i flera år. Så det är mycket på det området som skulle kunna göras. Och vi hoppas ju såklart att Löfven kommer ut med positiva besked, så att vi kan få ordning på det här. Och det är en jätteintressant tanke som du tar upp där, att det här är faktiskt en kris som vi kan äta oss ur. Tack så mycket, Anni-Malin. Ja, men när kan statsministern tänkas komma ut? Ja, jag vet inte. För vi hoppas ju att han ska släppa taget. För nu är det så här att han har ju... Det är också så att han vill att all makt ska utgå härifrån. Han är ju inte, ska inte utgå från riksdagen längre. Utan all makt utgår från Sagerska? Ja, ska utgå från Sagerska. Mm. Så att det, ja, jag vet inte vad som har hänt med honom i skallen. Men det är alltså... Vi måste spärra in honom. Vi måste spärra av området och måste spärra in. Men förutom poliser här på platsen så har vi även psykologer. För det här är ju ett ganska invecklat drama. Det verkar ju som att det har blivit en låsning hos statsministern, och att han lider av vissa vanföreställningar. All makt utgår från Sagerska, alltså inte all makt utgår från folket. Och hela politiken är beslagtagen, och under dagen så får vi hoppas, under kvällen som följer här, att man kan få ut några utav politikområdena, så att man omedelbart kan införa klimatåtgärder. Men vi har en psykolog till det här, från polisen. Ursäkta, skulle vi kunna tala med dig? Ni har satt upp lite skyltar här. Ja, det får gå lite snabbt. Jag behöver vara på egentligen tre ställen samtidigt. Nu, det står det här gisslandrama, att ni varnar för Stockholmssyndromet. På vilket sätt? Ja, nej, det är ju... om du känner till Stockholmssyndromet eller Norrmalmssyndromet, så är ju faran i att gisslan och kidnapparna får identifikation med varandra. Så att de som är fångna då tar parti för förövaren. Och det är det vi har hamnat i, helt enkelt. Men det verkar som ändå polisen har brutit sig loss, och riksdagen har brutit sig loss och kräver klimatåtgärder. Ja, det är svenska folket som befinner sig i den här beroendesituationen. Det är det som är det kniviga i det hela. Mm. De vet ju att vi är fel. Vi behöver få ut det här, helt enkelt. Jag måste tyvärr bryta där. Jag hör här i mitt öra att vi har fått tag i en tjänsteman som är nära medarbetare till Löfven, och som har upplysningar om Löfven är beredd att släppa politiken på vissa områden. Ursäkta.
Vad jag förstår är du nära medarbetare till statsministern. Jo, men det går faktiskt ganska bra där också. Därför att det är många av de här skogsförslagen som jag länge har tänkt på. Det är faktiskt att en grupp som kallas för klimatriksdagen. Det är ingen liten grupp heller. Jättemånga människor som tillsammans har diskuterat och har lagt massa förslag. Och kommit fram till jättemånga bra idéer. Om bland annat skogsbruk och allting annat. Eftersom han hade så slut på idéer så fick han liksom läsa den här akutplan. Klimatriksdagens akutplan för planeten jorden. Innehåller jättemycket bra förslag. Och han, ja men jag vet ju inte vad jag ska göra men det här ser bra ut sa han. Och det är bra också kan jag intyga. Så han sa, ja men jag sätter min stämpel här som statsminister. Och så öppnar vi upp riksdagen igen och så tillsätter vi också ett medborgarråd så att vi kan förankra bland befolkningen att det vi gör liksom känns bra för alla. Så att nu så ska vi öppna upp här igen och sätta igång och arbeta alla departementen. Det ska vi göra. Vi ska minska biltrafiken och helt fasa ut alla subventioner av fossila bränslen och AP-fonderna ska inte investera någonting i olje och kol och fossilbolag och ja, massa annat sånt. Hållbara städer och ja, vi ska rena vattendrag och återställa våtmarker och ja, en väldigt massa bra grejer ska vi göra. Ja, men det låter ju fantastiskt och allt det här har hänt på en dag. Ja, det är fantastiskt, ja. Tack vare att riksdagen och polisen och så gick före. Ja, precis ja. Och att de här riksdagsledamannamötena, eller vad man säger, skulle gå på bio så fick de se filmen om Greta och den var ju väldigt rörande. Jag ska själv gå och se den av egen fri vilja. Det är så här, gå och se Greta, det kommer att förändra ditt liv, politiken och framtiden. Och följer hennes fotspår också, och för hon pratar ju inte bara, hon gör ju en massa saker också. Och det, men nu har vi förstått att det är dags att vi politiker också gör en väldigt massa saker. Och så ska vi då i förhandlingar se till att alla andra länders regeringar också sätter igång och får lite ordning på den här planeten. För vi vill ju gärna ha den kvar. Ja. Ja. Tack så mycket. Tack så för mycket. Idag. Det här var allt från XR-TV. Vi ses igen om någon vecka. Ha det bra. Hej.